Då ska ni vara hjärtligt välkomna till ett avsnitt av Teknik i Akademi som jag tycker är lite speciellt, för så här nära er rent fysiskt har jag nog inte befunnit någon mig på länge. Nej. Välkommen Anders, välkommen Fredrik och tack till Andreas och alla på kommunikationsavdelningen på Linnéuniversitetet för att vi kan vara i den här studion och göra det här live för första gången. Vi har ju annars suttit i en programvara på varsitt håll på våra kontor. Du har suttit hemma. Ja. Och jag på kontoret också förstås. Men det är ju ändå lite spännande nu, för att nu kanske vi kan prata på ett helt annat sätt. Alltså jag tänker det ska bli spännande. Ja, precis. Nu sa du ju det samtidigt som jag sa det. Och det brukar alltid vara ett problem när man bara att kunna ha en diskussion och kunna bryta in i varandra på något sätt. Och nu kan vi faktiskt sparka varandra på benen också, om vi vill det. Det känns jättetryggt att ha en ljudtekniker som bara sitter och övervakar så att man slipper sitta och noja och titta på staplarna och se att bara funkar detta verkligen. Och ja, just det. Så inga sjungande mikrofonskydd. Nej, precis. Och sen var det som ja. Och så var det som vanligt att min röst var lite lägre ner. Och det har vi då konstaterat att det är nog så i verkligheten. Så inte bara min mikrofon som alltid är lite lägre än ner. Det här har varit ett spännande år. För vi får väl se det här nästan som en wrap-up av den här säsongen av Teknik i Akademi. Vi har kört, jag vet inte, nu kan jag faktiskt inte avsnittsnumret 33, 34 där någonstans tror jag vi befinner oss. Ja, precis. Ja. Det började ju inte ens som en podcast i december utan det började mer som en bara kort inspelning och sen har det där växt till den här podcasten nu då. Vi kan väl dra lite statistik bara, det kan ju vara intressant att veta. Det är väldigt svårt att hitta statistik på mindre podcasts, på lite större podcasts så kan man hitta, men då kräver det att man har, jag vet inte, publik över 10 000 i veckan eller om dagen, det är något sånt här ganska stora podcast. Men det är en hel del som lyssnar. Det är runt 700-800 som lyssnar på podden varje vecka. Varje vecka, ja. Okay. Alltså bara på ett enskilt avsnitt. Det är fler som lyssnar totalt eftersom det är många som lyssnar i kapp och sådär. Men säg en 700 som lyssnar på podden. Ett hundratal som tittar på YouTube istället. Och tittar man på prenumeranter så har vi runt 800-900 prenumeranter just nu. Vi har 450 ungefär på Spotify. Och Spotify är nog den största plattformen för oss. Så jag vet inte om det är för att vi har promotat dit och att vi har video. Ja. För att Spotify är ju den enda plattform förutom YouTube då, som också stödjer videopodcasts. Och det är ju en ganska ny feature där också. Så att, vi var väl tidigare på att testa den kanske. Det här har ju varit en podcast som på något sätt där man har fått följa. Vi har ju aldrig hoppas jag i alla fall, sagt att vi är några experter inom något av områden. Nej. Utan det har väl mer varit en resa, eller? Ja, så hur blir man expert på någonting? Det är nog i betraktarens öga lite grann, tror jag. Det är sant. Ja. Men vi har gjort den här resan snarare, att vi har liksom. Vi har fått lära oss saker under tiden hela vägen och förhoppningsvis så har de som har lyssnat då också fått vara med på samma resa. Och det är väl så vi tänker fortsätta, för vi kommer väl att fortsätta i höst, eller? Det har vi knappt pratat om. Du utgår ifrån. Ja, men det har nog vi alla, jag utgår ifrån. Ja, det här AI-lär inte sluta nu. Nej, och gör det så kanske vi slutar då. Ja, men det vore ju en skräll. Ja, det vore skräll, ja. Skulle inte satsa pengar på det. Nej. Det skulle jag inte göra heller. Nej, men vi har ju mycket idéer, vi har mycket som vi inte har hunnit göra. Det är massa grejer. Det är en sak som vi inte har hunnit göra. Och det är ju, nu började du lite grann på den, för du hade ett bra avsnitt för när Anders kör solo. Just det. Var förra veckan. Men ett avsnitt där vi egentligen liksom fokuserar på liksom the basics. Att det är lite mer educational lite avsnitt där vi sätter oss och planerar detta som en, kanske som en föreläsning i någon form då. Den ska vi göra. Det kanske blir ett specialavsnitt. Vi slänger oss lite med termer och sådär som kanske kommer in mitt i, så kan det bli lite bökigt, tror jag. Ja, och det är ju jag hade ju den här när jag spelade in den här på Växjökonferensen där. Det var ju någon i alla fall som tyckte att men det var ett bra avsnitt för att kunna skicka till någon så här, men vad handlar det här om? Och sen så bara, okej, men titta den här, det är 30 minuter långt och så.
Och vi hade ju en annan video som delades i våran Discord där. Vad heter han? Erik Vinneröva. Mm. Den var jättebra. Jättebra. Ja. Det var så här, ja, men någon typ av sån content tror jag att vi bör göra. Upcoming då. Ja, för det är ju fortfarande många. Jag känner mig nästan färskast in i det här. Fredrik, du har ju ändå hållit på lite med maskininlärning och sådär i dina doktorandstudier. Ja. Ändå. Du har hållit ett öga på det där. Jag vet inte, Anders. Jo, vi har haft kontakt med det en hel del. Exakt. Ja. Och för mig så är det ganska nytt. Jag har hållit på mycket med webbutveckling, programmering och de bitarna. Men jag har... Ni vet hur det kan bli ibland med ett område att man bara känner att jag ska sätta mig in i det, men jag orkar inte riktigt nu. Nej. Och det är ett litet sånt område har varit för mig genom åren. Så för mig är det många begrepp som är helt, alltså så här, langchain och Hugging Face. Och, alltså det finns många verktyg, det finns många tekniker. Kul att du tog liksom langchain som ett exempel inte, som har bara funnits några månader. men det är sådana här grejer som bara poppar upp och jag känner själv. Jag har liksom inte riktigt koll, jag kan inte sortera in de verktygen riktigt för att jag har lite för dålig koll på. Ja, men det har ju kommit så mycket och framförallt har det blivit så otroligt tillgängligt mot hur du var för ett halvår sedan. Ja. För ett halvår sedan är det superobskurt för de flesta och nu är det någonting som vem som helst använder. Ja, det är häftigt det här. Alltså för min egen del, det var alltså AI, eller så, egentligen jag pratade aldrig om AI innan, utan det var maskininlärning. Ja. Och jag tror att väldigt mycket så här, som forskare eller många sektorer, man har försökt hålla sig från AI, eftersom det är lite det här buzzwordet. Och så har man pratat under många år, de senaste 10 åren, om machine learning, alltså ML. Och det har ju varit ganska... smala, man utvecklar en algoritm som löser en sak, och den har blivit väldigt duktig på det. Men det var ju min väg in till Python. Alltså jag har ju inte en bakgrund som utvecklare. Jag satt ju också, samma tid när ni var unga så var jag också ung, även om ni är några äldre än mig. Men jag satt med Basic, Quick Basic och programmerade och sånt. Men sen har jag aldrig formellt utbildat mig till utvecklare. Men när jag doktorerade, då var det liksom att nu ska vi lösa ett problem. Hur gör jag det? Jag får lära mig Python. Och sen så lärde jag mig Python. Så det var ju min väg in i detta. Så nu börjar jag ju med AIs hjälp faktiskt att bli en något i alla fall mer kunnig utvecklare kanske. Och med det sagt då, när jag har ju grundläggande programmeringskurser och sånt också. Så att the basics hanterar jag nog liksom av hur man programmerar. Men jag har ju insett att vara programmerare handlar inte bara om att veta vad en klass som funktion är, utan det handlar om att kunna konstruera någonting från en idé. Och sen att det ska liksom bli lätt att kommunicera den med andra människor. Är det inte så? Det kan vara sig själv som är den människan i framtiden också. Det kan det nog vara. Ja. Nej, men det är ju något slags legobygge egentligen. Ja. Kunna bitarna och ha en vision. Får man säga. Ja, och det här som, nu går vi, något som har varit med oss hela tiden är ju Lex Friedmans podcast, och han intervjuade Stephen Wolfram, och de pratade ju mycket om det här med språk, och Stephen Wolfram var ju väldigt mycket inne på det här att datalogiskt tänkande är det som kommer att vara viktigt, inte riktigt kanske programmeringen i sig, så som vi har jobbat med programmering de senaste åren, utan mer det här datalogiska tänkandet, och det finns väldigt mycket där. Alltså det är alltifrån hur fungerar färger. Det är ju egentligen, när jag tänker efter, så det här RGB och liksom färger, trots att jag aldrig egentligen har jobbat som grafiker eller något sånt där, men det finns någonting väldigt nyttigt i att kunna hur RGB fungerar, olika färgsystem, hur man hanterar liksom pixlar, alltså alla såna här liksom. Och det var det han var inne på att prata om också, att de där bitarna blev så viktiga för alla att kunna sen då. Om vi har ändå ett halvår nu bakom oss med podden det här. Fredrik, om vi börjar med dig, vad är din topp ett? Vad tar du med? Det där minns jag lite speciellt. Ja, herregud. Jag tycker att det är lite kul att det känns lite så här som att vi, om det nu något avsnitt, jag vet inte riktigt vad, men tittar man på de avsnitten vi har gjort och sådär, så har vi gjort rätt många intressanta spaningar ganska tidigt som ändå har passat in med vad som har hänt då. Vi hade ju, om man tänker då, något avsnitt där som vi pratade om, en webb full av humrar, vi döpte det avsnittet till där. Där vi, innan egentligen de här agenterna hade börjat komma och sånt då, där var ju på det. Men annars är det som jag tycker är roligt med den här
med den här resan egentligen, det är det att ja, men nu har man en anledning att sätta sig och testa alla de här obskyra verktygen liksom. Alltså det, man, det tycker jag har varit jättekul. Alltså, ja, men nu bara gör du har fått det. En anledning att jag måste testa. Ja, jag hade gjort för det ändå, det. Men, ja, det, men det, det här gör ju att det blir ännu roligare, det vill jag nog säga. Där, och också det att det är, det som man ser även på Twitter-spacet och liksom överallt är att det är inte, det har ju dykt upp helt nya personer nu som, alltså det är inte, det är, kanske inte är de traditionella som är duktiga på maskininlärning och AI som, det har förändrat fältet. Däribland oss, vi är ju också ett exempel på det. Att verkligen. Det har ju verkligen öppnat upp för andra som nu börjar se användning av tekniken och Jag menar TikTok. Hur många nya TikTokare är det som är AI-experter nu? Mm. Och kanske egentligen är också väldigt duktiga på det de gör. Även om de typ bara är väldigt duktiga på att prompta. Nu säger jag det bara. Det är en viss ironi då. För jag tror inte det är inte så bara. Nej. Men det är väl lite som när internet kom egentligen. Det är några entusiaster i början som rycker tag i och testar och känner och driver. Och de lirarna ser man ju fortfarande. Och det kan nog bli så. Man kommer in i det fort, tidigt, så blir man en person inom det här på något sätt. Vad tar du med dig, Anders, över det här halvåret? Alltså jag känner ju varje gång jag sätter mig med den här prompten. För jag gillar ju prompten fortfarande. Jag är ju fortfarande fast i ChatGPT. Varje gång jag börjar skriva någonting så känner jag att jag tittar ner i ett hål. Men skulle man kunna zooma ut så skulle det finnas så fruktansvärt mycket hål och öppningar och okänt i det här liksom. Ingen vet vad som händer riktigt där inne. Och, jag ser fram emot om några år när man får en större överblick om vad det här egentligen är. Jag kommer så väl ihåg också den här gången vi hade, det om inte annat värt att nämna då i detta sammanhanget, när vi hade den här första föreläsningen på, det var på Navigen, din före detta arbetsgivare. Just det, då. Ja, precis. Men nu har vi ju call-out, nu har vi ju sagt vilka de var. Men när vi hade den här föreläsningen, vi gjorde några liknelser och var det december? Första veckan i december, det var verkligen veckorna efter, precis. Och din approach in där, det var prompten, det var det. Och det var, då var jag lite mind-blown sådär, men herregud, Anders, alltså vilken, du har ju så, din hjärna liksom. Nej, men det är också det att det är, du har verkligen gått in på utforskaren här. Och det tycker jag är riktigt, riktigt häftigt. Jag försöker vrida upp armen lite på ryggen på den, som man brukar säga. Ja, och det har ju varit en väldigt, väldigt kul att få följa liksom. Du har ju varit också aktiv på många olika forum. Ja, precis. Jag försöker ju sprida mitt evangelie lite grann. Du då, Johan? Gäster, tror jag. Jag kommer på olika plan. Dels så slås man ju som vanligt, och det, så här är det ju alltid när man träffar människor. Det spelar ju ingen roll egentligen om det är studenter eller lärare eller det som i det här fallet att vi har haft gäster i podden. Alla är ju så jäkla trevliga. Alltså så är det ju. 99% av alla människor är ju faktiskt jäkligt nice att ha att göra med. Och det har man ju märkt i podden också, att alla gästerna liksom är ju bara, men har ju varit så jäkla goa att ha att göra med och kul att prata med och varit intressant. För mig står det kanske ut lite med Joakim Jardenberg som jag ändå har följt. Ja, men du har fått in din idol lite grann. Ja, men det är lite så. Jag har ändå följt under säkert 20 år liksom, och sådär. Men aldrig träffat, så liksom kul. Och samma sak där, att då känns det ändå som att nej men fasen, det är ju bara att köra. Och sen när du och jag var med i Rikets Sammans-podden också, den som också är en sån här podd som man har lyssnat på i många år. Så det är ändå lite kul att få vara med så. Så att, ja men just det här mötena tror jag är nog den stora Rika grejen. Tillsammans-effekten, kan du beskriva den? Den är ju ganska tydlig, och det här är väl då tips om man vill komma igång med att podda. Då ska man ju se till att samarbeta med andra poddar. För vi fick ju, det är säkert många som fortsatt lyssnar nu kanske, som kom med efter det här Rika Tillsammans-avsnittet då. För att man såg ju det i statistiken ganska tydligt att vi hade ju en topp, kan man säga. Jag tror att vi hade, om det var 500 lyssningar bara den direkt den dagen efter där då, som vi var med i tillsammans. Så att vill man, nu är inte vårt mål att vi ska bli största podden på något sätt, det är inte därför vi gör det här, men samtidigt är det alltid kul med statistik såklart. Alltså det är klart, går bara siffrorna ner och till sist ingen lyssnar, men då kanske
då kan man kanske sätta sig på pubben och ha de här diskussionerna istället till sist. För vi, det är ju lite som du har sagt, att vi, det är ju mer att, att vi gör ventilera det här. Ja, men ventilera tillsammans, och då kan vi lika gärna spela in det. Det är ofta så många poddar startar då. Men det vi började ju ändå så här att om ingen tittar så kör vi ändå. Det var lite ändå den approachen. Och det är ju ändå, vi står ju faktiskt och poddar här nu under en livestream-dag. Vilket också, det kan ju nämnas, om man bara lyssnar in på podden här nu, så kanske man, då kan man faktiskt gå in och titta på den här YouTube-strömmen också och se liksom lite miljön, hur det ser ut runt omkring och så då. Men det är ju också en sån grej vi gör lite för att, ja men vi, är det någon som tittar så, ja men vi kan, vi tycker det är ganska kul ändå. För det blir ju ändå att man gör någonting, sätter det i ett sammanhang, och är det en enda person som lyssnar, då var det väl ändå värt det. Ja, men det, tycker jag, faktiskt. Ja. Även om det bara är mamma liksom. Ja, men alltså då har ju åtminstone någon annan. Ja, absolut. Ja, absolut. Och det kan tycka är kul. Nej, och det har varit kul. Vi har ju varit och föreläst mycket alla tre, och det har ju hänt flera gånger att det har kommit fram lyssnare och bara presentera sig. Det är så jäkla roligt liksom att få höra att man lyssnar. Det har varit jättekul. Oväntat ibland. Ja, oväntat ibland. Precis. Ja. Men föreläsningen har ju varit en, det är också, det blir en helt annan form på, alltså det har ju med, alltså poddandet är ju en form, och det är, jag tänker det här mediet, poddmediet, om vi bara pratar om det mediet, det är ett rätt kul medie egentligen. Det är det. Där du bara kan köra och du kan hålla den här dialogformen. Det är också lätt för någon att ta till sig det. Du är ju en poddlyssnare av rang. Sådär. Jag vet inte, det är få människor som jag tror lyssnar på så mycket podd. Ja, det vet jag inte, men jag lyssnar på mycket podd. Ja. Men, och det är ju, den är också något kul. Föreläsningen är någonting helt annat. Ja. Men å andra sidan föder ju poddandet ganska mycket till föreläsningen då. Men, och tvärtom, det är ändå jag kan tycka det är skönt att när man har de här föreläsningarna, för ofta är det en timme. 45 minuter, en timme är nog standard. Man refererar hit sen. Ja, för att alltså gå igenom det här området, prata generativ AI, prata ChatGPT och allt man kan göra med det, gå in på Midjourney och generativa bildtjänster på olika sätt, gå och prata framtid, prata ljud, musik. Allt som en dystopi, om man vill ha in den biten, och liksom också kanske koppla det till skolan eller nu vilket område det är man föreläser i. Alltså 45 minuter är väldigt, väldigt kort tid på det. Ska ju veta att vi kommer ifrån ett, i alla fall jag och Fredrik kommer ifrån ett område där 90 minuter är en standard föreläsning. Det är liksom det formatet, och då är det ofta ett avgränsat område man ska prata om i 90 minuter. Här ska man täcka in allt på halva tiden. Det är klart att det är jätteskönt att bara kunna referera, lyssna på de här poddavsnitten eller titta på det här poddavsnittet. Så det, jag kan tycka det är skönt att få det dokumenterat på det sättet. Verkligen. Men det kommer jag ihåg när jag började på universitetet för många år sedan. Där att jag tänkte så här, ska man hålla på så länge? Alltså det var det, ska man prata så länge? 2 timmar eller så här, liksom så. Det är ju jättelänge. Men det, nu är det ju många år sedan, så det är sällan jag någonsin blir klar på de där. Man skapar de här ramarna liksom så. Det, att vara på en föreläsning, när jag håller en föreläsning, då kan det ju lätt ta mer än 90 minuter kan man säga, och att jag också glömmer bort att det var så att någon annan behövde en paus. Så man ser när folk börjar nicka till sådär liksom, då är det börjar bli dags sådär. Jag skulle vilja ta upp också att med podden, att det blir ju som ett tidsdokument. Det är ju en väldigt, i alla fall enligt mig och jag tror enligt er, ett teknikskifte så verkligen nu. Det är ju internet, tryckpress, kaliber på det här teknikskiftet tror jag. Och nu står vi och spelar in och dokumenterar våra tankar varje vecka, hur vi känner för det här. Och vi var med från starten. Det är superspännande att se tillbaka på, tror jag, om några år. Det var, fick jag faktiskt tips från en lyssnare, att vi borde göra någon form av analys på, alltså transkribera de här poddarna och se vad vi kan analysera automatiskt bara under den, när du har redan gjort det. Ja, du har redan gjort det. Har du kommit fram till någonting? Eller har du några resultat? Nej, inte ännu. Jag har kopplat en bot till dem. Ja, så att man kan fråga poddarna om vad som... Ja, men det är väl ett bra första steg, kan jag tycka. Det är väl lite mer sånt vi kommer att behöva experimentera med framöver också, kanske. Men annars, om man nu tittar på avsnitten, om man tittar på dem som vi har gått igenom då, så var det ju... Vi hade ju en period där... Det här tycker jag är intressant, om vi nu tittar liksom retroperspektivet, är att ChatGPT kom och det var 3.5 där och det var häftigt och du vet, vi var alla lite så här wow, och vi kunde göra ena och andra och det var mycket utforskande och vad ska detta ta vägen och ena med andra. Och sen började det först ryktas om den där GPT-4, det
det dröjde inte så länge, men den kommer nog snart i framtiden, ja. Sådär eller så. Och sen helt plötsligt så kom den ju, det var ju inte länge, den kom den 14 mars, jag kommer faktiskt ihåg datumet, och kom den ju. Och när den kom då var det ju, för mig var det ju också lite där, jag satt ju bara, det här är ju jättestort en gång till. Ja. Och då var man ändå, och nu kan jag se det lite mer som en övergång då, för att det är ju faktiskt så att vissa gånger så kan en 3-5 vara good enough liksom. Mm, mm. Man börjar lära sig lite där. Men, det är så stor skillnad tycker jag mellan de två modellerna. Och vi har ändå bara fått se demat för oss än så länge, den här bildmodellen av GPT-4. Och den blir ju spännande. När kommer den? Mm. När får vi se och labba med den? Mm. Det var ju länge sedan den presenterades. Det var länge, 14 mars. Det var ju samtidigt som plugin och allting. Och sedan dess har det inte pratats om det liksom. Och det känns ändå som att den kanske var det som de skulle släppa fast. Jag tänkte så här, det är nog det som är. Ja. Alltså plugin trodde jag skulle dröja, men det kom ju ganska fort på andra sidan. Men det är ju också det här hur du paketerar de här modellerna, för det är också en sån reflektion man kan ta över det här då, det att ja, men Bing, den har ju GPT-4 och vi kan ju se GPT-4 i, det är säkert inkluderat i många andra applikationer som vi inte ens kanske har koll på då. Snapchat har ju sin med My AI, om det är 3:an eller 4:an, det vet vi ju inte egentligen. Trean skulle jag säga. Men det är ändå så här, den är också det att nej, men det spelar ingen roll att GPT-4 är Bing, för du får ändå en helt annan upplevelse. Den är inte alls samma som att använda ChatGPT eller allting har sitt då. Det har ju mycket med den här promptningen att göra. Det ligger nog en lång promptning innan. Säkert. Möjligtvis, det vet jag inte, det kan ju ligga något litet filter emellan då som styr den här i rätt riktning och ser till att den inte gör... Förmodligen. Så det är ju, alltså modellen i sig, absolut, men tjänsterna som kommer utifrån. Så jag vet inte, just att man jobbar med, man säger den råa modellen så långt som möjligt, det är det som är det utforskandet egentligen, det är där man ska ligga. Sen frågar jag mig hur alltså, rå 3.5 och 4 via ChatGPT egentligen är, det ligger nog bra med filter där. Det händer ju hela tiden saker, det kommer ju uppdateringar, det var väl bara någon för någon vecka sedan, var det inte så? Den har ytterligare noll versionsnummer. Ja. Jag tänker så här, att för oss som vi har ju alla antagligen varit med på så här IRC-tiden och BBS och sådär, när man började kommunicera över, det var ju inte ens internet då, men blev sedan internet också med IRC och så, men med BBS och sådär så var det ju pre-webben i alla fall, alltså, vi pratade tidigt 90-tal och jag minns, jag hade någon naiv tanke om att när man går vidare och alla får göra det här så kommer det att vara samma sak. Men allting förändrades ju. Mm. Och vi har pratat om det här med algoritmer på sociala medier och som framhälle. Alltså, att kommunicera idag i en grupp av människor är ju inte alls, det funkar inte på alls samma sätt som det var förr. Nej. Och på något sätt så känns det så, jag kan ibland vara nästan lite så här, åh, det är så tråkigt nästan att det här gamla, det har gått, man blir så här, åh, det var bättre förr. Kanske inte riktigt så, men nästan. Kan det bli samma sak här, att vi kommer minnas de här första modellerna det första halvåret, de här råa modellerna där vi kunde bara gå ner i Linux-terminaler och bara gå in igen och sen, för att det där kommer gå förlorat och det kommer vara väldigt, väldigt specificerade interface som gör en sak. Du kan prata om dina flygbiljetter. Kanske. Eller du kan... Samtidigt släpps ju modellerna fritt och folk kommer ju kunna köra dem själv. Mm. Där tror jag vi kommer se en del riktigt råa modeller. Ja, just det. Men det finns ju... Ja, jag tänker att du kan vara något på spåren där. Liksom. Jag tänker nu om du tittar på operativsystem. Om det där blir nog väldigt rättalagt. De som kör Linux eller Arch Linux eller så. Då kan du ratta det mesta själv i ett operativsystem. Men hur många... Det är inte ens en procent. Hur många promille av världens befolkningar som kör de här systemen då? Och det kanske blir likadant med de här modellerna då. Att det mesta som du interagerar med en AI så vill du ha tillrättalagda, bra svar, faktakollade, det ena med det andra. Ja. Precis som att när vi sätter igång vår dator så jag vill inte behöva installera några konstiga paket någonstans. Och kompilera en ny kernel för att... Du ser gärna en renderad webbsida istället för koden. Exakt, nej. Eller så paketen. Det kan ju vara så att vi ligger liksom här... Ja, Unix-terminalen nu då, när vi började med datorer så var det... Du var tvungen att ha vissa kompetenser för att klara det då liksom. Att den här råa modellen kanske är något liknande då. Mm. Ja. Om vi börjar titta och spana framåt, nu är det sommar.
med allt vad det innebär, och man kommer säkert att hålla sig uppdaterad och sådär. Men hur ser hösten ut för er? Har ni börjat fundera på den ännu? Ja, det ligger ju en del i plan. Alltså i kalendern ligger det ju redan. Jag tror jag har 4-5 grejer i kalendern som är AI-relaterade. Med ja, 3 stora. Ja. Så det börjar ju liksom... Börja fylla upp det, ja, även i höst. Vill ni ha oss så boka oss nu. Ja, precis. Ja, passa på. Ja, vi gör ju så mycket vi hinner med. Ja. Det är väl ungefär så. Vi har mer eller mindre svårt. Ibland kan det passa, ibland passar det ju väldigt, väldigt dåligt och så. Och sätta i perspektiv, ibland har du ju, ja, men, kanske en normal vecka två olika föreläsningar, och vissa veckor har det varit 4-5. Liksom. Ja. Du har nog varit värst, Fredrik. I vissa veckor har du nästan haft konstant uppbokad en hel vecka, men bara olika. Ja, det har varit vissa perioder där det har varit lite mer då. Mm. Men det är ju mycket är ju då också det att man har något, man vill också vara med och sprida liksom. Så att, jag menar, det var ju bara förra veckan, då var jag ju på Kalmar kommun. Och det är ju liksom inga timmar, eller i faktiskt i det fallet då liksom ingen betalning, ingenting sånt, utan jag vill ju verkligen liksom att den egna kommunen och där jag bor eller så, att de ska vara med och förstå. Mm. Alltså det är likadant inom vårt eget universitet. Mm. Alltså att det är jätteviktigt för mig, för att jag ska kunna vara på en arbetsplats och i ett samhälle där jag känner liksom att ja, folk... De som jobbar och beslutar och så, att de har koll på tekniken då. Så, men det är, man hinner ju bara så mycket man hinner, det är bara så. Så är det. Det tar energi, det gör det. Har vi något mer vi känner att vi tänker dystopi, vi måste prata dystopi. Ja, jag tänker på resan liksom så här då. Vi började som upptäcksglädje. Det här förändrar allt. Det var ju titeln på det första. Mm. Och det började med de första avsnitten där. Då var det jag och Johan, då satt vi och det var liksom wow. Och Det var faktiskt jag kan tänka tillbaka på det. Det var väldigt kul. Mm. Det är fortfarande roligt, men det var en annan typ av känsla. Det var så nytt. Mm. Och sen att man... Jag kommer ihåg... Jag menar, vi satt ner och lunchade någon gång. Och vi sa att de andra människorna här, de vet inte om vad vi vet. Alltså det var lite den här känslan av att vi sitter på en kunskap nu som vi vill ju alltid försöka sprida. Men de flesta här har ingen aning. Nej. Och den har väl kanske dämpats lite grann, den känslan nu. Ja, men det var svindlande, måste jag säga. Men du hade svårt att sova ju. Ja, jag hade svårt att sova säkert en vecka eller något sånt där. Hjärnan gick liksom på högvarv. Och just det här när man satt och man bara tittade ut över folk och tänkte att det kanske finns en eller två som känner till de här teknikerna, men det är inte mer än så liksom. Och de bara... Livet går vidare för dem. Och det är nästan så att man önskade sig tillbaka ett tag. Att jag vill inte ens veta. Och det var väl då när man började komma in i de här dystopiska tankarna lite. Det blåa eller det röda pillret här nu. Så. Precis. Ja. Men det är ju, den kan man ju ändå... Den kan jag säga, den har ju tonats ner lite grann nu. Nu blir jag nästan... Vi pratade om det, att blir man lite förvånad över att vissa kanske inte har koll på det här. Det är lite där det ligger nu. Mm. Men nu, man kanske inte bör bli förvånad heller. För de flesta har ju inte koll på det. Det är bara så. Men då var det mycket liksom, så här, nu var kul, var bra allting och sånt. Och sen började vi ju så här glida över att vi behöver läsa på lite mer om farorna. Mm. Och det började också komma en del. Jag tror det här Tegmark-episodet var med Tegmark i Lex Friedmans podd. Det var nog lite så här. Jag tror man hade läst i periferin och sett lite grann. Men... Det avsnittet, det fick mig... Dilemma kom samtidigt också. Det fick mig att vänta nu. Alltså nu om vi nu ska ändå prata om de här grejerna, så måste vi belysa den mörka sidan och liksom så också. Och då var det ju ett litet hål vi kravlade ner i. Det kändes verkligen. Så. Mm. Det blev väldigt mörkt ett tag. Ja, där det kändes lite som att det här var kanske inte så bra för mänskligheten. Är det verkligen det här vi vill ha då? Mm. Liksom? Pandoras box igen. Ja, precis. Men den är ju öppnad. Ja. Alltså så, men det var ju mycket Moloch där ett tag. Mm. Men det var nog nyttigt, tror jag. Jag tror också det. Det tog en 3 veckor kanske. Mm. Och
processa det och gå igenom det. Det går säkert, det finns säkert någon som forskar på olika faser i olika tillstånd och att man har gått igenom någon form av tillstånd där och det tar sin tid att behandla det och sen kommer man ut på andra sidan och det är ju inte som så att det där har försvunnit. Det finns ju någonting här bak som ändå, där varningsklockorna ringer, där man ändå känner att man ska nog inte släppa den bollen helt, men precis som jag tror det var Tegmark var inne på, så vår enda chans är ju att ha en positiv syn på det här och liksom driva och liksom samtidigt vara skeptiska och ha den kollen samtidigt då. För nu har vi inte pratat så mycket dystopi på sista tiden. Nej, det har vi inte. Och det kan ju vara att vi återbesöker det. Så, för att det är just med generativ AI, det har ju tagits upp och det kommer väl lite hela tiden så här med att hur lätt det är nu att klona röster, deepfakes, som var på tapeten för, alltså det var ju egentligen år sedan, det började, alltså man kunde göra deepfake-videos och sådana saker, men där har vi nog inte sett början. Det var väl något motorcykelspel nu som kom till PlayStation tror jag. Jag såg, det var också bara någon, det flög förbi där. Som är så, alltså det är fotorealistiskt. Mm. Så det sprids ju typ så här. Jag har sett dem. Folk racer på motorcyklar och så. Det är svårt att se att om det överhuvudtaget är på riktigt eller inte. Mm. Och vad heter det spelet? Det är något annat spel som har delats i YouTube-sfären, Twitter. Alltså det är ett, det är filmat som en bodycam för en. Ja, men inte det bara demo då, typ av demo, CS det, eller något? Alltså ett, nej, det är något FPS. Spel. Jaha, det är ett riktigt spel. Det. Ja. Men om det är släppt eller inte, jag tror möjligtvis att det går att hitta. Jag kommer inte ihåg detta nu då. Jag kanske hinner googla. Mm. Men det är just det att när de här sakerna blir så pass fotorealistiska så hur mycket delas det inte? Om ni är inne i Twittersfären lite grann och sånt då, och man följer vissa individer som twittrar om kriget i Ukraina. Mm. Då är det ju, det dyker upp i alla fall i mina feeds ganska mycket, ja, nej, jag vet ju inte alltså, men det dyker upp rätt mycket videomaterial och bilder från, det kan vara alltså, nu har vi några ukrainare här som ska ta sig in och det är liksom det skjutande och det kan vara ganska krigsliknande situationer och sånt då. Du har ingen aning om, och jag tänker att det kommer vara väldigt, väldigt svårt att verifiera någon typ av information. Det kommer att vara, oavsett ljud, bild eller text. Exakt. Och då är det ju inte kanske high definition alltid i de här videoserna. Nej. Alltså det gör ju det kanske ännu svårare också. Nej, det är en dystopi verkligen. Mm. När ingen kan veta vad som är sant. Och det går inte att verifiera. Mm. Är det nästa år som kommer att vara, 2024 kommer att vara det året då vi kommer att behöva ta ett holistiskt perspektiv på hela liksom, eller bara ta ett grepp över hela hur vi kommunicerar, hur vi gör. Mm. On Record heter det här spelet då. Och just det är ju precis, kan jag göra så här. En ortodox skärmdelning. Ja, den är lite speciell. Det var det jag menade. Ja, men det är ju ett FPS-spel, first person shooter, där man ser någon gå in i en byggnad och liksom allt hur ljuset, reflexer, allting ser ju fantastiskt fotorealistiskt ut. Sen kommer det några människor som har någon så blurrade ansikten då för att inte, jag vet inte, det finns någon anledning till det. Kanske ska inte kännas för verkligen. Nej, kanske. Precis. Kan likna någon, det blir pinsamt då. Ja, den är ju tuff. Ja. Nej, vi ska inte gå in på den diskussionen. Nej, ja. Jag tänker, men gäster då? Vi har ju haft en uppsjö gäster, ingen nämnd, ingen glömd, även om jag har råkat nämna några då. Då är det lätt att vi glömmer någon, så det ska vi inte göra, men det har varit jättekul. Vi har ju haft en sån här, jag vet inte om det började som ett skämt, eller vi hade ju en tanke, det har varit kul att få Tegmark till podden. Så här. Nu jag tror inte det kanske är realistiskt. Om du inte lyssnar Max, då får du gärna höra av dig. Så, eller någon som har kontakt. Får jättegärna, det har varit jättekul att ha med i ett avsnitt. Men vi har lite span på väldigt intressanta gäster tror jag här framöver. Men jag tänker, vilka områden här till hösten skulle ni känna att fastän det där skulle jag vilja att vi börjar gräva ner och säga. Jag har några stycken, men jag tänker ni kan få börja. Jag måste tänka lite på det. Börja du. Mm.
Men jag tänker spel, nu när du nämnde spel. För det, vi har berört det, men vi har egentligen inte pratat så mycket spel. Och jag är jätteintresserad av spel i olika sammanhang, men mer bara som spelare. Jag skulle tycka det var spännande att hitta någon inom spelbranschen som kan komma och prata om de här bitarna, hur man ser. För att det känns ju som ett öppet mål. Jag bara utgår ifrån att alla spelstudio sitter och jobbar in det här nu. Alla karaktärer man ska prata med i alla spel. Ja, för det är väl, det har ju egentligen varit, jag menar, det är en sak att få fotorealistisk grafik och sådär, men jag menar, vi har väl alla suttit och spelat Super Mario, och det är inte, det är egentligen inte grafiken som är det viktiga, det är ju spelglädjen och upptäckarglädjen, och du kan ju, du har ju upptäckarglädje i en prompt, liksom. Det som oroar mig med sånt spel. Ja. Jag kommer aldrig komma förbi den första karaktären, utan sitta där. Exakt. Hur ska jag komma förbi den här promptningen? Ja, man kommer att fastna på tavernan på den lokala, liksom, byn, och sen kommer man att sitta och lära. Min mormor har skrivit Python-skrift. Vad skulle hemligheten vara då? Ja, men, och ärligt talat så tror jag det är en av de största problemen man kanske sitter och brottas med. Just hur ska man kunna få spelaren att ta sig vidare i spelet samtidigt? Ja, som men jag träffade ju min bästa vän här på första tavernan. Ja. Det är det enda jag vill göra. Det är jag hänger här. Ja, men okej, men det är väl okej. Jag tänker att det kanske blir en ny dimension i det här. Det kanske blir det här open world-spelen som helt plötsligt, och då börjar vi prata om metaverse. Och man kan ju också även tänka sig att karaktärerna där tar nya vägar. Ja, så din spelupplevelse av första karaktären och min är helt olika, och då är vägar i spelet är helt olika. Ja. Och jag tänker också det här med, det som jag tycker är roligast med spel, alltså sådär, det är ju co-op. Alltså jag gillar de här spelen som, jag köpte ett PlayStation 5 bara här en veckan, bara när Diablo 4 kom. Alltså annars så är jag inte någon konsolspelare då. Men bara för att kunna spela med min son. Mm. För att det är ett sånt där bra co-op-spel. Och jag tänker den här generativa AI då. Om du skulle kunna gå in i den där tavernan. Och sen så övertalar du någon att hänga med dig på en quest. Men den här personen kan också ha sin egna mål. Och kanske droppa ut. Det är ett socialt spel. Och du har ingen aning om. Det, precis som i verkliga livet då. Att ja, men, jag har fått ett jobb här. Jag hinner inte sitta och spela med dig. Jag ska bli skomakare. Jag har bestämt mig för att följa mina mål. Drömmar. Tänk att den här karaktären att du inte vet om det är en annan spelare. Eller om det är en AI-modell. Det är också. Ja, det är ju det är otroligt häftigt. Ja. Och det är väl inte omöjligt egentligen. Ja, det där kan man nog fundera vidare på. Det tror jag man kan göra. Då har vi ju Turing-testet på riktigt på något sätt. Att, jag tror inte det är så himla långt bort. Nej. Och grejen är ju den att det kommer ju aldrig gå att fråga en annan spelare och försöka hacka en prompt. Nej. Så att säga att, ja, men OpenAI modell är content och sådär. För det skulle du se att många människor kommer göra. För att lura. Alltså det hade jag gjort alla gånger. Jag hade gått ut och låtsas vara en bot bara. För att kanske man kan få andra spelare avslöja saker. Du kommer inte få några vänner. Precis. Men så spel kanske är ett sånt här område, och det vill vi öppna med till alla, att vi tar jättegärna emot tips på gäster och sådär, det är bara att höra av sig, och vill ni själva vara med så hör av er, skriv vad ni skulle vilja prata om, så kan vi, så löser vi det. Något annat? Jag tänker annars också, det har ju blivit mycket nu. Alltså vi pratar om AI och sånt då, men det är ju AI i utbildning. Det har ju ändå blivit området då. Nu sträcker det sig. Det går inte att stanna där. Det har vi märkt. Alltså det påverkar hela samhället. Men någonting jag tror som också varit intressant, det är ju att få in de som är längst ut. Alltså jag tänker så här, någon lärare i något klassrum någonstans som har... Jag har det här verkligen så här, jag har använt detta på detta sättet och liksom gått in i det här och, men alltså att komma nära, längst ut liksom. Det hade jag tyckt varit kul. Alltså, liksom, hur har ditt jobb förändrats nu liksom? Verkligen. Och, för det är ju ändå, vi pratar ju mycket kring detta nu som att ja, men vi vill sprida detta och vi säger till alla som vi möter att ni måste testa, ni måste liksom utforska detta då. Men jag är helt övertygad om att där ute så finns det massvis med lärare, både liksom i grundskola och längre upp då, som kanske ligger långt före våra tankar på att liksom använda de här verktygen. Alltså man kanske inte bryr sig om så mycket hur AI fungerar eller så, men så här har jag konstruerat och gjort. Det har varit spännande. Och jag har ju själv brottats lite med detta. Hur ska jag göra? Hur ska jag göra? Vi står och pratar om de här grejerna, men hur ska jag göra?
Och det var ju nästan så roligt när vi pratade med rektorn här innan. Mm. Och jag frågade honom och det bara, ja men det, jag undrar hur du tycker att jag ska göra. Mm. Alltså det. Vänder på. jag fick ju tillbaka frågan rätt upp så här. Jag bara, ja, och det är väl, det hade varit kul. Så vi kan börja sprida lite de här best use cases. Mm. Eller, det blir inte bäst, men alltså. Use cases. Use cases. Mm. För det tror jag många söker efter. Mm. Att man vill höra, alltså. Hur gör man? Alltså, mm. Okej, jag började som utvecklare. Hur använder du verktyget? Alltså, hur gör du? Ja, okej, jag använder det precis på det här sättet. Så här gör jag när jag programmerar. Jag har det fönstret uppe där. Jag flyttar, jag copy-pastar. Eller använder du något annat verktyg? Och vilken modell är bäst? Och liksom in, för det tror jag behövs. Verkligen. För det är ju så många tjänster, så många olika saker. Ja. Och det kan vi prata om, jag kan ju prata om hur jag gör nu, om man ska återkomma till det då. Jag satt igår och gjorde, vi gör ju sådana här avsnitt då för YouTube i våran livestreamkurs. Mm. Och då har jag en dialog med en gäst, vi har en gästföreläsare nästa vecka. Jag pratar förstås om innehållet, vi ska prata liksom om lite IoT och future och sånt och han jobbar på ett företag. Och då tar jag hans LinkedIn-profil, jag plockar lite från företaget, in med detta och sen efter våran diskussion klipper in ett e-post, inte ChatGPT, ber sammanfatta, efter det så ber han att ja, generera nu en YouTube-description till en föreläsning om detta och jag vill ha en titel. Pang, och så får jag med sådana här schyssta emojis och grejer och sånt och det blir jättebra. Alltså sådär. Och sen så ber den också att kan du faktakolla med WebSearch-pluginet och så då går den in och faktakollar. Sådär. Det är ganska det har du som ett kontrollsteg då kan man ja, säga. Ja, det har jag faktiskt. Bra steg. Och sen efter det så ber jag den att generera en bild. Så här, ja men vi ska prata om de här grejerna. Kan du ge dig någonting? Ge mig lite förslag och sen in till Midjourney. Och sen så in med detta i Canva. För det är ett verktyg som ja, du har fått mig använda Johan då. Och sen in med bilden och klipp. Och sen så använder jag ju LinkedIn-profilen. Och sen så tar jag ju den här också du har lärt mig. Men så tar jag ju den och tar bort bakgrunden. Det är ju ett AI-verktyg som ligger inbyggt i macOS. För att ta vilken bild som helst, ta bort bakgrunden och sen, och det blir den produktionen, visst det är många steg där då, men den har jag alltid tyckt varit ganska jobbig och tråkig så här. Men det går rätt fort nu och det blir så mycket bättre, jag hade inte kunnat göra detta själv, jag hade inte det, alltså det är liksom, AI här är ett bra verktyg för mig och då kan jag ju fokusera på content sen, samtalet kommer ju ändå behöva göras liksom. Den för mig är praktisk sak. Men jag tror också att den höjer din insats, din produktivitet och lägger mindre tid på allt kring jobb. Ja. Verkligen. Mm. Det finns ju också, jag tänker musik, tycker jag. Ja, vi pratade med Maddie från Developers där, att hon också tyckte det var spännande med musik. Det är också något jag skulle vilja utforska lite mer. Mm. Så vi kan väl se om vi hittar någon gäst på det temat också då. Ja, musik hade varit kul. Ja. Sen tycker jag det är spännande här, för nu står vi i en podcaststudio. Mm. Du sa jag har lyssnat mycket på podd, och en sån här, i många poddar så är det så här, man tittar ut på ljudteknikern och så kollar man liksom, vad är tid? Har vi mer tid eller är det bokat här efteråt? Eller hur ser det ut? Så jag tittar på Andreas, får han hålla upp hur många fingrar han vill här nu, vad han tror i tid. Men det kanske är lugnt till och med. Det är väldigt många fingrar som hålls upp så att vi kan prata på länge. Det ska vi inte. Men, ja, precis. Ja. Jag ser framför oss att vi tre, jag tror inte vi kommer att spela in det, men att vi kommer kanske att sätta oss ner här i en sommarträdgård under sommaren och bara liksom fundera lite på hösten här. Och vi har väl funderat på kanske namnbytesförslag också lite, för att det kanske inte är som så att Teknikakademi är det bästa namnet för vad vi pratar om och sådär. Så är det någon som har tankar kring namn och sådär, jag har några förslag, vi kan ta det här sen och så får vi liksom se, men om vi kan hitta vi kanske kommer tillbaka till ett nytt format helt enkelt, eller
liknande format. För jag tror inte vi kommer att bli den där podcasten som kommer att sätta oss och klippa avsnitten för att få ner dem till 30 minuter. Fortfarande vårt samtal, men kanske en annan titel. Ja, exakt. Det är nog där vi kommer att landa, misstänker jag. Men det har varit ett sjukt spännande halvår och jag ser fram emot kommande halvår, för jag tror det kommer att bli jättespännande. Ja, för jag tror att det vi kommer att se, nu har vi sett nya tjänster som dyker upp, som ändå ingen riktigt vet vad de ska använda dem till. Jättekul när vi formulerar brev och alla dessa sagor och historier och omformulerar och översätter text och sådär, men att börja applicera det på befintliga tjänster. Jag känner själv, jag är ju i mediebranschen, dagspress. Det finns hur mycket spännande som helst, men det kan jag ju inte ta här såklart, för då skulle väl min arbetsgivare ha åsikter. Mm. Men det kanske blir om det i höst. Men jag tänker att vi kommer börja se det appliceras mer på befintliga tjänster. Mm. Mm. På ett helt annat sätt. Det vi kan vara säkra på är att vi inte vet. Nej, precis. Men det är alltid det kan du säga om allting. Jag vet. Då blir det ju ganska platt om vi går runt hela tiden. Ja. Det är klart att vi inte vet, men vi... Sen kommer vi såklart se det alla också. Det är det jag menar som är spännande. Ja, att vi inte vet. Ja. Men innan dess tror jag att vi kommer se allt fler situationer där man läser att de trycker in ChatGPT i någonting. Nu var det Mercedes-Benz i veckan. Ja, just det. Vi gör ChatGPT i bilar. Liksom. Alltså, jättefint, men vad ska ni ha det till? Ja. Det finns säkert ett användning som... Röstassistenter måste ju vara ett sånt öppet mål, för de är ju värdelösa. Ja, verkligen. Det var lite förvånande att Siri inte trycktes på här under Apple-eventet. Ja, eller om de bara rullar ut någonting. Eller så bara blir det bra. Så här, det blir bättre. Alltså, jag vet, vi märker inte det. Är det liksom mycket bättre? Ja, så kan det ju vara, såklart. Ja. Men det, visst var det så att det ändrades nu från Hey Siri till Siri? Ja, var precis. Det, det kanske är litet, det kanske är mer än det som ändras. En hint om att något är på gång här. Ja, Siri i rummet liksom. Mm. Ja, det är spännande. Är det. Mm. Mm. I övrigt då, om vi nu tittar på bakåt. Om jag tittar på listan här nu då. Nu så har vi inte nämnt så mycket gäster, men vi har ju ändå haft gäster som har pratat då inom... Alltså vi har ändå haft skolvärlden och utbildningsperspektivet i flera stycken olika avsnitt. Och där vi också fått lite olika perspektiv in från detta då. Mm. Och senast nu ut så hade vi faktiskt Johan Falk med, nämnde jag ett namn här i alla fall, men han bör ju nämnas. Mm. Och det är ju också ett, vad ska man säga, ett sätt att hjälpa till att sprida den debatten som pågår inom området då. Mm. Och det är ju för, om man inte har lyssnat på det avsnittet, så handlar det om att Johan har skrivit AI i skolan och nu släppt den i en ny version. Mm. Och det, jag vet att det är många som har diskuterat den boken och jag har till och med kommit in på möten där deltagarna på mötet när jag har kommit in har de stått och diskuterat AI i skolan. Så att då har jag fått säga, vänta lite, det kommer en ny version jättesnart. Så här. Men nu är den ju släppt sedan förra veckan då, är den faktiskt släppt. För det här avsnittet, det tittar helt förvånade på mig, men det är ju för att det här avsnittet publiceras måndagen den 26 juni. Just det. Ja. Ja. Det är det inte nu när vi spelar in, men det är nästan det i alla fall. Ja. Så att, ja. Men förra veckan så intervjuade vi Johan Falk. Just det. Bra! Jag känner mig, det är ju en, som du var inne på här tidigare, vi har haft en lång dag och dagen är inte slut. Nej. Vi håller på med en livestream i en av dina kurser, så det händer grejer på YouTube. Där finns ju, ni kan gå in och titta, då får ni se hur det ser ut här runt studion och sådär också. Mm. När vi går hit, det finns en man får gå i en tour genom Linnéuniversitetet, kan man få se hur det ser ut där vi arbetar och sitter och sådär. Så det finns ute. Och vi pratade ju också med Linnéuniversitetets rektor också. Absolut, det så det finns där med. Ja, från en skakig uppkoppling på en flygplats någonstans i Europa, tror jag. Ja, någonstans i Polen. I Polen till och med. Och vi ska ju här nu också gå och köra en tillsammans väldigt improviserad, tror jag, fast ändå snabbt ihopsatt föreläsning. Mm. Vi har inte föreläst tillsammans sedan december. Då. Ja, precis. Då var vi ändå alla tre plats. Fast vi kör inte tillsammans. Nu ska vi försöka få ihop någonting på en pub. Om 2 timmar. Jättespännande. Vi får se vad det blir av det. Men vi behöver förbereda det lite också. Men det finns ju också att se. Nu när ni lyssnar på det här så kan ni gå in på den här livestreamen. Så finns det ju tidskårat där. Så kan ni bara gå in och titta på den om ni är intresserade. Och då är ju också där om vi pratar om presentationer. Liksom sådär. Att nog för att vi liksom. I och med att vi har under bearbetat tankarna här då. Det, så, hur gör man en presentation?
Alltså om vi säger så här, om du lyssnar på detta, för vi vet ju ändå, det är ju många som lyssnar på den här podden, gissar jag, som också blir, när man säger så, någon evangelist och ska berätta för andra. Vad är Anders och Johan, vad är era råd för, hur ska man presentera detta om man ska säga, du får 40 minuter av din arbetsgivare. Kan du som vet det här med AI, får man fråga. Kan du ge oss en speed up här nu på det, på nästa måndagsmöte? Hur gör man? Jag är ju jättemycket för, när det kommer till det här, att visa. Dema, visa. Visa. Visa bredd. Ja. På olika verktyg. Vi behöver inte bara gå in på ChatGPT. Visa Midjourney. För på något sätt, alla är vi lite olika lagda när det kommer till att ta till sig information. Jag är ganska visuell och därför så passar det ganska bra med bilder för min del att förstå. Så att när jag försöker göra mina presentationer så är det väldigt mycket bildmaterial och jag försöker illustrera saker med bild. Man kan ju få fram poänger väldigt tydligt genom att visa Midjourney. Det är egentligen bara ett annat gränssnitt än ChatGPT, men det handlar ju om att generera innehåll. Och det kan vara svårt att resonera kring en text, eftersom det är ändå lite att läsa och ta till sig, och det kan vara så här, men en bild är så uppenbar och kommer direkt. Liksom. Så att, använd bilder, och använd Midjourney. Det är nog ett av mina tips. Ja, jag försöker med bredd och att det är roligt. Jag försöker göra alla mina exempel lite skojiga. Ja. För att väcka, upptäcka glädjen och lite lust att göra det. För annars torra grejer, det orkar man inte med. Nej. Och är det inte det att ribban har höjts nu? Alltså, på något sätt så du kunde komma undan med att hålla en klassisk PowerPoint med punkter. Ja. Och så prata till de här punkterna. Ja. Vi har kommit undan med det alldeles för många år, men det går inte nu, för nu kan vem som helst göra. Alltså jag gjorde ju en presentation på det här Last of Us-temat till exempel. Och med liksom i princip en tecknad film, bilder, en berättelse, liksom interaktiv. Alltså det går att göra väldigt, väldigt lätt. Alla kan göra det där. Då kommer man inte undan längre med att ha en PowerPoint. Jag tror vi kommer se mer oväntade presentationer. Ha? Ja. Ja, eller så blir det mera att vi kommer direkt se att det här är gjort med liksom... alltså det blir... Här kommer en PowerPoint med punkter, ingen själ. Det blev som om man animerade, när PowerPoint kunde animera. Då skulle han animera in sina punkter. Och sen så vet man de där klassiska, man står klick, så har man inget att säga. Och så väntar man på att den här då kunde man börja prata när det kommer. Kanske blir den effekten, att man överanvänder det så att det blir... Det beror ju på. Vi försöker ju göra en poäng av det när vi använder de här bitarna. Så, ja, men står det nu, nu har jag fått en klocka här, så att nu vet vi vad vi har att röra oss med. Sex minuter kvar alltså. Ja, men jag tänker att vi ska runda av här ändå, så att det passar perfekt. Jättebra. Men vi får väl se om vi lyckas med den här presentationen. Vi vet ju inte, den ligger ju i framtiden, men jag bara utgår ifrån att vi lyckas med den. Då får ni väl ta den som ett kort exempel då. Nu har vi ännu mer press på oss. Precis, to our future selves. Vi kan väl avrunda med att säga ett stort tack till alla som har lyssnat den här säsongen. Vi kommer tillbaka i höst. Vi kommer att dyka in på samma ställe i poddspelarna, så det ska inte vara någonting att göra där. Ska vi inte utesluta att det blir något enstaka i sommar? Det kan, vi ska inte utesluta. Vi utesluter ingenting. Annars Anders kör solo varje dag, hela sommaren. Och om ni inte gör det, så prenumerera på podden, för då får ni ju de här uppdateringarna. Då behöver ni liksom inte fundera på det. Stort tack till Andreas Olsén som har varit ljudtekniker idag. Det är ju första gången för oss att ha en ljudtekniker, så jag tycker det är lite stort. Så här. Ja, lite stort faktiskt. Men det här borde vi kanske göra fler gånger. Jag gillar det här när vi träffas på plats. Det var faktiskt ganska speciellt. Det blir en snabbare dialog. Ja. Absolut. Ja, det ska bli spännande att höra. Ni får gärna ge feedback vad ni tycker, om ni gillar det här formatet. Det är ju inga problem för oss att göra det heller. Vi kan både vara här och vi kan också ha en egen studio på oss. Så att det går ju att göra på alla olika sätt då. Kul, jag gillar de här lamporna. Vi ska titta runt här lite så här. Det är jäkla snyggt här inne i den här studion. Vi kanske bär med oss de här grejerna. Nej, precis. Nu skakar någon på huvudet här ute. Det får vi inte göra. Vi är tre, han är bara en. Ja. Med det så tycker jag vi önskar alla en fantastiskt skön sommar. Och tack för att ni har lyssnat. Tack så mycket. Hej.